Ja, i serien Svenskarnas sexualvanor har vi träffat idag en före detta politiker, Ulf Adelsohn. Det sägs att när du var i stadshuset, alltså inte i riksdagen nu, utan i stadshuset, att det förekom sex över partigränserna. Jag är ju gift nu. Ja, det... Och det har nog varit viktigt, tror jag, för det har varit väldigt svårt att inte vara i det här jobbet, det märker jag. Ska man tolka det som att det är sant då att det förekom sex i stadshuset och till och med gruppsex ibland? Oh ja. Men måste man ta till gruppsex för att komma överens med sina politiska motståndare? Ja, det blir så. Naturligt, man träffas ju varje vecka och diskuterar och ibland så har man gemensamma ärenden. Och jag tror att det har varit i gang för Stockholm, det är i varje fall min erfarenhet. Och också för andan i stadshuset, som är bättre. Men hände det aldrig att du ångrade dig eller var du nöjd med dina socialistiska motståndare också? Ja, huvudsak. Det är klart det finns, man har åkt på rejäla smällar och ibland är det fel och så, men i huvudsak tycker jag det har varit hyggligt. I serien Svenskarnas sexualvanor har idag turen kommit till Ingmar Stenmark. Och vi ska fråga dig, Ingmar, har äktenskapet för din del påverkat din sexuella karriär någonting? Nej, jag tror jag har väl nått maximumet av vad jag kan. Ja, men tekniken går ju framåt även på det sexuella området. Ja, och det finns alltid små detaljer som man kan förbättra. Men, eller som jag inte är perfekt på. Men man vet ju inte, kanske man börjar bli för gammal för att utvecklas. Verkar det som du har fått några fysiska men av din sexuella verksamhet? Knäna har jag problem med ibland. Om jag belastar bakändan och får vridning samtidigt och för hårt tryck på knä, då skär det som i knä. Men man måste ju passa sig över det. Och sen är det ont i ryggen. Men det är mest i muskulaturen som blir stel. Dina anlag är ju värda mycket pengar. Det har ryktats om att stora multinationella spermabanker är ute efter att göra affär med dig. Har du reflekterat? Kan du kommentera de ryktena? Ja, det här som du nu pratar om är sånt jag har fått höra genom folk här nu. Det är ingen som har personligt kontaktat.